nyfiken på Frida Ronge. Nu ska vi ha lite samtal med Frida, en utav vad ska vi säga? En gastronomisk import från Göteborg. Ja, så kan man uttrycka det. Frida, alltså jag är väldigt nyfiken på det. Ja, du har ju du är en kvinnlig förebild när det gäller kockyrket. Hur känns det att vara kvinnlig förebild? Det känns fantastiskt ärofyllt att få vara det. Jag har ju inte testat rollen som man, så jag vet inte hur det skulle kännas. Men det är liksom, har varit viktigt för mig att försöka vara ett föredöme för branschen och hjälpa tjejer att försöka känna sig lite mer trygga i ett kök. För mig har det aldrig varit ett problem att vara tjej. Jag har aldrig någon gång under mina 12 år som kock blivit utsatt på något tråkigt sätt. Snarare tvärtom, så jag har lyckats arbeta på rätt ställen där jag har blivit väldigt, väldigt väl mottagen av alla manliga kollegor. Och då har jag försökt att vara likadan tillbaka, fast försökt att hjälpa tjejer som kanske känner sig osäkra på yrket med att se glädjen i det, och att man kan vara glad och ta någonting väldigt seriöst ändå och inte bara liksom ha ångest och vara rädd. För någonstans så har ändå liksom gastronomin och ledarskapet i gastronomin utvecklats också sen jag kom in. Det är fortfarande hierarki i köken, men jag upplever ändå att på de åren jag har varit med så är det en positiv utveckling i att alla får ha en åsikt lite mer än att det bara är en som bestämmer och alla andra som ska utföra. Så du, i dina kök så får alla vara med och bestämma? Alla får inte vara med och bestämma, men alla får vara med och ha en idé eller en åsikt. Sen så är det alltid en eller flera som försöker få ner det på pränt eller på papper eller i maten liksom. För att ibland kan det bli för mycket idéer också. Men alla idéer är bra tycker jag, för att de idéerna som kommer till något förslag kanske återkommer i något annat sen. Så jag brukar alltid vara positiv till att få förslag på idéer. Men det är inte alltid att det hamnar just där och då i det forumet. Spännande. Men nu ska du dra någon gång en ny krog. Jag flyttar hit för att göra det. En stor satsning. Ja, det är Petter Stordalen som bygger två hotell vid Brunkebergs torg som ska öppna i mars nästa år. Där jag är kökschef för hans rooftop-restaurang. Just nu så sitter jag i hela projektet för båda hotellen och restaurangen som kreativ ledare på food and beverage-fronten. Men efter årsskiftet ungefär så kommer jag fokusera på den här takrestaurangen. Och sätta hela konceptet från allting egentligen. Från hur restaurangen ska se ut till vad som ska serveras. Och det är sjukt ärofyllt att få vara med så här i tidigt skede. 15 månader innan fick jag börja med projektet. Vilket innebär att man kan skapa fantastiska relationer. Man kan skapa en mer hållbar utveckling i det man ska göra. Och att när vi väl öppnar så förhoppningsvis så har vi bättre system än vad man har varit van att jobba i. För att det har funnits tid att sätta det från början. Hur kommer man märka att man har kommit in i en restaurang där Frida Ronge har 15 månader på sig att tänka? Jag tror att om man har ett lite öga för detaljer så kommer man förstå allting från logga till utseendet i keramik som sen kommer speglas i maten och i den säsongen vi lever i, fast att man har tagit vara på det här årets skörd också. För jag håller på med ett arbete redan nu med olika gårdar och sånt som håller på och torkar blommor och så vidare till oss, som vi faktiskt kommer kunna arbeta med i mars när vi öppnar. Och ofta så har man ju inte liksom den
kunnat, eller man kan inte alltid ha den framförhållningen för att man behöver lösa dagens situation och morgondagens och kanske veckans när man jobbar på restaurang. Och det känns ju väldigt roligt att kunna lägga en blomma ifrån nu på tallriken då och det är härifrån. Ja, men just det där att få möjlighet att vara strategisk, tänka strategiskt, ha en sån framförhållning så du kan bygga ett sätt att bete sig, tänka, relation på lång sikt genom att bygga tillgång som du nu får göra. Det måste kännas väldigt speciellt. Alltså. Ja, verkligen. Jag har ju aldrig gjort det på detta sättet tidigare heller, så att det är en extrem utveckling för mig med. Också så ska jag ju inte sticka under stolen med att det byggs sjukt höga förväntningar på alla i det vi ska presentera. Vilket också kan ge en lite ångest ibland, prestationsångest i att alla, eller många vet att vi ska göra detta och att jag är ytterst ansvarig. Vilket gör, man vill ju att alla ändå ska få en extremt positiv upplevelse när de kommer och besöker vår restaurang och känner en äkthet och en tanke bakom det vi har skapat. Och det kommer säkert vara jättemånga som inte gör det. Och det har jag svårt att, men är inte det någonting, förhålla mig till. Ja, men är inte någonting du måste förhålla dig till? Ja, men alltså man kan ju inte vara älskad av alla. Nej, precis. Jag har tidigare bara jobbat på mindre restauranger som har haft max 40 sittplatser ungefär. Och då har det varit lättare att hålla en liksom kontroll över allt. Det här är en mycket, mycket större verksamhet. Vi kommer ha 150 sittplatser i den stora restaurangen. Sen gör vi en liten restaurang i den restaurangen som är på 8 platser. Men oavsett så måste jag också lära mig och vänja mig vid att inte kunna ha en personlig relation till faktiskt alla som kommer och äter, för det kommer inte jag ha tid med. Och det är spännande och lärorikt för mig. Och jag behöver inte ett förhållningssätt för att lösa det. Men jag gillar ju ändå någonstans att vara utanför min comfort zone på vissa områden. Men just nu så känns det som att jag är det i alla. Så att ja, det skulle vara, ja, man skulle vilja liksom kunna beta av någonting. Och det känns inte som att man kan göra det förrän efter första månaden. För att oavsett hur mycket jag planerar nu så ska det ju funka i mars. Men det är klart att den här planeringen kommer underlätta det vi ska skapa. Jag tror att det är som i alla projekt. De går från kaos till ordning. Alltså det är under en period i kreativa projekt så känns det ju alltid som att tappa fotfästet någonstans. Och inte ha koll på någonting. Och sen helt plötsligt trillar pusselbitar på plats. Ganska fort kan det gå. Men innan dess så kan det ju kännas vilset, om man säger så. Ja, precis. Och hela den här förändringen också i att ha jobbat som kock i drift i 12 år till att sitta på ett kontor nu och arbeta med sina närmsta kollegor som har helt andra ansvarsområden som vd, HR-chef, försäljningschef, food and beverage manager, PR och communication. Alla de där har ju jag jobbat med tidigare, men jag har inte suttit och delat kontor. Ofta så har man ett avstämningsmöte kanske varannan vecka med hela gruppen. Och att man mer kommunicerar med kockar och de som rör det området som man jobbar i. Vilket också är en annorlunda process liksom att gå igenom. För att ibland så känner jag att förstår någon vad jag menar? Eller måste jag lära mig att förstå dem? För att just nu så kan jag inte förklara mig. För att det känns inte som att någon förstår. Och så, ja. Idag var det faktiskt första gången som några av mina kollegor ens har smakat det jag har gjort. Eller sett någonting IRL av det vi skapar. Och det är ju svårt för dem också att så här, när jag pratar om blommor och keramik och färger och smaker och texturer. När de inte har, alltså det är, ja, det är spännande möten. Ja, det är mycket spännande möten. Nu då tänker jag på nästa möte som du är förebild för. Det är ju det japansvenska mötet. Varför har du blivit ett japansvenskt möte för dig? Alltså allting började faktiskt på Sälens högfjällshotell för 11 år sedan. Då hade jag gjort min praktik på
i tredje ring på gymnasiet där. Och så fick jag jobb som frukostkallskänka efter att stå och vek ost så här en efter en på fat. Men gjorde det väldigt noggrant. Och det, den säsongen så frågade han som var köksmästare mig, eller köksmästare för mig där på Högfjällshotellet om jag ville jobba i Seafood Bar året efter. Och det tackade jag glädjeligen ja till och jobbade där en säsong i den där seafoodbaren där vi serverade sushi. Och detta är ju 11 år sedan och då var det, den fisken vi arbetade med där var lax och tonfisk, såna här utrotningshotade röda räkor och avokado. Och jag förstod inte riktigt det när jag, det var, man öppnade bara en förpackning så här och tog ut och torkade av det på papper. Och så la man den fisken på det här riset. Och någonstans där så blev jag väldigt inspirerad av att försöka tänka, varför använder vi inte våran fisk? Varför använder vi inte den fantastiska torsken som de har på Onkel Sean? Eller varför arbetar vi inte med den grillade makrillen? Varför köper vi våran fisk från Japan? Jag förstod inte logiken i det. Och någonstans där så började nog intresset av att så här undra om man kan förändra detta på något sätt. Och så fick jag jobb på Jasragi Hasseludden efter det. Och jobbade där i ett år ungefär. Och det var ju väldigt japanskt mot vad jag hade gjort innan. Där jag lärde mig väldigt mycket. Men hela det konceptet var ju japanskt. Så jag kände nog inte egentligen att de hade kommit längre i sin utveckling runt omkring råvaror. Och sen så gjorde jag lite andra grejer och så har jag ju på den här resans gång haft äran att få träffa så himla mycket duktiga människor. Och eftersom jag vågar säga hej till folk och presentera mig och inte liksom skämmas eller vara rädd för allt, så har det nog hjälpt mig till där jag är idag. I att så här våga gå utanför min comfort zone lite och fråga om hjälp i och sen ta nya chanser. Men hela den största utvecklingen i där jag är idag var nog ändå det året när jag jobbade med Sajan och startade Råkultur. För där sätter vi nog ändå tillsammans någon form av ny sushi-trend. Som har rullat nu i ett par år med att man har olika toppings och så på fisken. Och där började vi nosa lite på den här utvecklingen av att arbeta med nordatlantisk och svensk fisk. Då hade vi en rätt på menyn som hette sushi med fisk från Nordatlanten på menyn. Som var lite dyrare för att den fisken är lite dyrare än den man köper från Japan, konstigt nog. Det är ju sjukt, men så är det. Och när jag hade jobbat där så bestämde jag mig om jag ska fortsätta göra detta överhuvudtaget. Så ska jag bara jobba svenskt och nordatlantiskt med fisk. Och där är jag nu, så vi får se vad som händer om 5 år. Då kanske jag, ja, gör något annat. Men just nu så är det liksom så jag tänker. Men då tänker jag så här, att du har tagit de svenska råvarorna. Du stoppar in det i ett, är det japanskt kök? Asiatiskt kök? Japanskt kök. Mm-hmm. Skulle du kunna tänka dig att förflytta hela det, din gastronomiska idé mot ett tydligt möte med svensk och japansk matlagning när det gäller prestation av rätterna, när det gäller kombination av smaker? Eller vill du försöka renodla den japanska? Nej, alltså egentligen så känner jag nog att min egna matutveckling börjar gå mer mot det nordiska. Och alltså mot det svenska i presentationen vad jag har gjort tidigare. Det jag har gjort tidigare känns nog mer japanskt än där jag är och nosar nu. Däremot så är jag ju sjukt imponerad av japanska tekniker och japanska smaker och japanska sätt att laga mat på. Men att försöka förvandla det lite till vad har vi här, men hur gör man där? Och sen importera och ta hjälp av Japan på dem, med de råvarorna vi absolut inte kan få tag i. Som till exempel risvinäger, som är en fantastisk ingrediens. Den finns inte tillgång till här i Sverige och det är liksom babyn till att göra sushi. Då tycker jag att den kan vi köpa därifrån, men vi kanske inte behöver köpa tonfisken därifrån och så.
Så känns det nog mer nu faktiskt. Också i när vi lägger mat på tallriken och så. Att det känns kanske det vi kommer göra lite renare än det jag har gjort innan. Det kommer inte vara några onödiga ingredienser på en enda tallrik. Allt som ligger på tallriken ska tillföra någonting. Och där tror jag att jag har varit lite för mycket liksom tankar och idéer i rätterna jag tidigare har skapat. Att ibland så har det legat ingredienser på tallriken som kanske inte tillför någonting, utan det hade varit lika bra om man plockar bort det. Och det handlar ju om att spara egen tid och ekonomi och liksom allting. Det ska plastas varje dag, bara plasten kostar pengar, det tar tid. Och att arbeta med det istället lite mer kanske exklusiva råvaror på de rätterna, alltså på om man skapar en rätt som behöver tjoffas till med en mer exklusiv råvara, att man har det ekonomiska utrymmet för att man har skalat ner det andra, så att man istället tänker igenom hela sin råvarukostnad så att det finns utrymme att använda vissa råvaror. Tack Frida, jag hoppas att lycka till med din gastronomiska utveckling, öppning av den nya krogen och välkommen till Stockholm. Tack så jättemycket, jag har blivit hjärtligt välkomna, det känns fantastiskt.